för fantastisk support. Hej, det är tid att somna igen. Idag tänkte jag att du skulle få somna till något som du inte alls behöver bry dig om. Men som ändå kanske kan vara lite intressant. Och det är den här tunnelbanetidtabellen från 1972. Om du gillar den här videon så glöm inte att klicka gilla, att prenumerera och skriv gärna en kommentar också. Om något som du tänker på. Tack. Du hittar mig också på Spotify och lite andra ställen, så kolla i beskrivningen till den här videon så hittar du alla länkar. Så då sätter vi igång. Godnatt. Sov så gott. Stockholms tunnelbanor tidtabell 1972 från 28 augusti till sommaren 1973. Det börjar med lite information. Hur får man information om trafiken i Storstockholm? Stockholmskartan från 1970. Tunneltidtabellen. Okej, den kallas för tunneltidtabell. Jag tror att jag sa tunnelbanetidtabell. En folder finns också med uppgifter om alla bussanslutningar. Särskild tabell finns för förortstågen och för Roslagsbanan. Busslinjeförteckningar finns också med kartor för varje trafikområde. Och varje busslinje har separata tidtabeller i bussarna också. Innehållsförteckning. 11, 12, 13, 14, 18, 19, 23, 24, 27, 28, 29 är numren på linjerna. Lördagar är det inte lika många linjer som går. Det är 11, 12, 13, 14, 18 och 19. Söndagar gissar jag att det är samma som lördagar. 11, 12, 13, 14, 18 och 19. Nattrafik söderut med anslutande linjer kan man läsa om slutet på den här tidtabellen. Västerut med anslutande linjer och prenumerationsblankett. Jag ska titta lite på den där prenumerationsblanketten. Jag undrar vad man kan prenumerera på. Prenumerationsblankett. Blankett för gratis prenumeration på T-banetidtabell. Här kallas den T-banetidtabell. Så den har flera namn som den kallas för. Så kan man fylla i här på kodtexten. Namn, gata, postnummer och postadress. Stationsingångar. Samtliga stationsingångar är öppna hela trafiktiden med följande undantag. Alviks uppgång eller ingång
vid Tranebergsvägen stängs klockan 24.00 alla kvällar. Fridhemsplans ingång vid Fleminggatan stängs klockan 24 alla kvällar. Eller stängdes då 1972. Gubbängens ingång vid Herrhagsvägen stängde 24 alla kvällar. Gärdets ingång vid Brantingsgatan stänger 24 alla kvällar. Hammarbyhöjdens ingång vid Ulricehamnsvägen stängs klockan 24 alla kvällar. Hornstulls ingång vid Högalidsparken stängdes klockan 24 alla kvällar. En liten not där. Se vad den säger. 1. Lördagar under tiden 8 maj till 11 september stängs ingången klockan 17. Hägerstensåsens ingång vid Personnevägen stängs klockan 24 alla kvällar. Hökarängens ingång vid Russinvägen stängdes här klockan 24 alla kvällar. Hötorgets ingång vid Tunnelgatan och Sergelgatan. Okej, det är den norra ingången och den södra ingången. Men det gäller inte den centrala ingången vid Kungsgatan alltså. Stänger 21.15 på vardagskvällar. Not 3. Lördagar stängs klockan 17.00. Så vardagar stängs den 17.00 och vardagskvällar 21.15. Söndag och helgdagar är den helt stängd. De båda två då. Johannelund. Här står det ingenting om någon särskild ingång. Så jag antar att det gäller den enda ingången då. Hela stationen. Stängs måndag till fredag. Måndag till fredag öppet till klockan 21. Lördag öppet till klockan 15. Not 2. Så lördagar är det också helt stängt under tiden 8 maj till 11 september. Så under hela sommarmånaderna och även maj och halva september så stannar inte tågen här på hela lördagen. I alla fall 1972. Jag tror det har ändrats nu. Jag tror att tågen stannar i Johannelund. Alltid stannar i Johannelund. Jag är inte helt säker. Men vid den här tiden så stannar den alltså inte på sommaren på lördagar. Söndagar och helgdagar helt stängt också, står det här. Och det gäller alltså hela året då. Och det här måste ha berott på att det var mest arbetsområden och industrier vid den här stationen vid den här tiden. Idag tror jag kanske att det är mer bostäder i närheten. Mariatorget. Ingång Mariatorget. Stängs klockan 24 alla kvällar. Odenplans ingång Västmannagatan stängs klockan 21.15. Och det här gäller på lördagar under tiden, eller ja,
På lördagar under tiden 8 maj till 11 september så stängs ingången klockan 17. Sankt Eriksplan, ingång Torsgatan stänger klockan 24 alla kvällar. Skanstulls ingång Allhelgonagatan stängs klockan 24 alla kvällar. Slussens ingång Hökensgata stängs klockan 21.15 alla kvällar. Men även här lördagar under tiden 8 maj till 11 september så stängs ingången klockan 17. Och Slussens ingång vid Saltsjöbanan. Vad blir kvar då? Ja, just det. Slussen har även en ingång vid, vad heter det, Ryssgården. Alltså gatuplan. Saltsjöbanan är var en våning längre ner. Måndag till fredag klockan 00.55 och lördag klockan 01.55. Och söndagar och helgdagar 00.55. Vällingby, ingång Lyckselevägen, stänger klockan 24.00 alla kvällar. Och Västertorps, ingång Västertorpsvägen stängde klockan 24.00 alla kvällar. Men observera att vid helger kan andra stängningstider förekomma. Detta annonseras då genom anslag. Då ska jag börja läsa någon av de här tabellerna, tänkte jag. Jag ska zooma in lite också. Jag tror det kan vara svårt att läsa den här lilla texten. Här är tabellen från 1972 för linje 14. Söndagar och helgdagar. Sträckan Ropsten till Fruängen. Så på morgonen så går det inga tåg. Eller ja, de första tågen på morgonen, de går inte ända från Ropsten utan de startar i Liljeholmen. Och från Liljeholmen går de 5.42. Eller ja, första tåget går 5.42. Midsommarkransen 5.44. Telefonplan 5.45. Hägerstensåsen och Västertorp 5.47. Fram i Fruängen 5.52. 10 minuter lång sträcka. Och titta på kartan här. På baksidan. Ska vi se. Det här är rätt dåligt. Hela den här tabellen är tryckt med grön färg så man ser ingen skillnad här på grön linje och röd linje. Men det här är grön linje. Och det här är röd linje. Blå linje som finns idag, den fanns inte vid den här tiden. Och här är Liljeholmen. Midsommarkransen, Hägerstensåsen, Västertorp och Fruängen. Jag antar att anledningen till att de här morgonturerna startar i Liljeholmen är att man kanske kunde ta den andra röda linjen hit och byta. Men det återstår att se i den här tabellen. Fortsätter där vi var.
någonstans vi var. Söndag och helgdag från Ropsten. Jag kommer inte ihåg vilken sida det var. Här. Från klockan 6.05 så gick tågen ända från Ropsten. Ropsten 6.05, Gärdet 6.06, Karlaplan 6.08, Östermalmstorg 6.10. T-centralen och Gamla stan ungefär 6.12. Slussen 6.15. Mariatorget och Zinkensdamm 6.17. Hornstull 6.20. Liljeholmen 6.21. Midsommarkransen 6.23. Telefonplan 6.24. Hägerstensåsen och Västertorp 6.26. Fram i Fruängen 6.31. Hela sträckan tar 26 minuter. Och det ser ut att vara kvartstrafik på den här linjen på söndag morgon. Så nästa går 6.20 från Ropsten. Gärdet 6.21, Karlaplan 6.23, Östermalmstorg 6.25. T-centralen Gamla stan cirka 6.27. Slussen 6.30. Mariatorget Zinkensdamm 6.32. Hornstull 6.35. Liljeholmen 6.36. Midsommarkransen 6.38. Telefonplan 6.39. Hägerstensåsen och Västertorp 6.41. Framme i Fruängen 6.46. Minuter senare från Ropsten. 6.35. Gärdet 6.36. Karlaplan 6.38. Östermalmstorg 6.40. T-centralen och Gamla stan cirka 6.42. Slussen 6.45. Mariatorget och Zinkensdamm 6.47. Hornstull 6.50. Liljeholmen 6.51. Midsommarkransen 6.53. Telefonplan 6.54. Hägerstensåsen och Västertorp 6.56. Fram i Fruängen 7.01. 15 minuter senare från Ropsten blir 6.50. Gärdet 6.51. Karlaplan 6.53. Östermalmstorg 6.55. T-centralen och Gamla stan cirka 6.57. Slussen 7.00. Mariatorget Zinkensdamm 7.02. Hornstull 7.05. Liljeholmen 7.06. Midsommarkransen 7.08. Telefonplan 7.09. Hägerstensåsen och Västertorp 7.11. Och Fruängen är man framme vid 7.16. Sen är det ett streck som markerar att de här 4 klockslagen kommer att repetera varje timme. Så 7.05, 7.20, 7.35, 7.50 gäller också. 8.05, 8.20, 8.35, 8.50. Och 9.05, 9.20, 9.35 och 9.50. Som är den sista angivna tiden i den här rutan. Så 9.50 från Ropsten, 9.51 från Gärdet, 9.53 från Karlaplan. Östermalmstorg 9.55. T-centralen och Gamla stan cirka 9.57. Slussen 10.00. Mariatorget och Zinkensdamm 10.02. Hornstull 10.05. Liljeholmen 10.06. Midsommarkransen 10.08. Telefonplan 10.09. Hägerstensåsen och Västertorp 10.11. Fram i Fruängen 10.16. Söndag förmiddag och mitt på dagen och
och eftermiddag så gick tågen lite tätare än de gjorde på morgonen. För nu är folk ute och åker och gör sina söndagsärenden, antar jag. De tog kanske sovmorgon här många. Så här ser det ut att vara 1, 2, 3, 4, 5 tåg per timme. Vilket betyder 12 minuter mellan varje avgång. 12 minuters trafik. Men det börjar faktiskt med 14 minuter. Så mellan 9.50 och 10.04 är som en mix av 15 minuters trafik och 12 minuters trafik. Mellanting här. 10.04 ifrån Ropsten. Första förmiddagsturen. 10.05 från Gärdet. Karlaplan 10.07. Östermalmstorg 10.09. T-centralen och Gamla stan cirka 10.11. Slussen 10.14. Mariatorget och Zinkensdamm 10.16. Hornstull 10.19. Liljeholmen 10.20. Midsommarkransen 10.22. Telefonplan 10.23. Hägerstensåsen och Västertorp 10.25. Fruängen är man framme vid 10.30. Och 12 minuter senare från Ropsten blir 10.16. När det tidigare tåget befinner sig vid Mariatorget. Eller kanske mellan Mariatorget och Zinkensdamm. Jag tror det här är tiden från Mariatorget. Och av utrymmesskäl så skrivs inte tiden från Zinkensdamm ut. Jag kan se här, det är 2 minuter från Slussen till Mariatorget och det är 3 minuter från Mariatorget till Hornstull. Så kanske 10.17 och 30 sekunder är tiden vid Zinkensdamm. På morgonen, till exempel 6.20, då startar det tåget när det tidigare tåget befinner sig vid Hornstull. Men här är det som sagt lite tätare trafik, så här står tåget vid Mariatorget när nästa tåg avgår. 10.16 från Ropsten. Gärdet 10.17. Karlaplan 10.19. Östermalmstorg 10.21. T-centralen och Gamla stan cirka 10.23. Slussen 10.26. Mariatorget Zinkensdamm 10.28. Hornstull 10.31. Liljeholmen 10.32. Midsommarkransen 10.34. Telefonplan 10.35. Hägerstensåsen och Västertorp 10.37. Och Fruängen är man framme vid 10.42. Och 12 minuter senare från Ropsten blir 10.28. Gärdet 10.29. Karlaplan 10.31. Östermalmstorg 10.33. T-centralen och Gamla stan cirka 10.35. Slussen 10.38. Mariatorget och Zinkensdamm 10.40. Hornstull 10.43. Liljeholmen 10.44. Midsommarkransen 10.46. Telefonplan 10.47. Hägerstensåsen och Västertorp 10.49. Framme i Fruängen 10.54. Och 12 minuter senare ifrån Ropsten avgår 10.40 nästa tåg. Gärdet 10.41. Karlaplan 10.43. Östermalmstorg 10.45. T-centralen och Gamla stan cirka 10.47. Slussen 10.50. Mariatorget och Zinkensdamm 10.52. Hornstull 10.55. Liljeholmen 10.56. Midsommarkransen 10.58. Telefonplan 10.59.
Hägerstensåsen och Västertorp vid 11.01 och framme i Fruängen 11.06. Och nästa tåg efter 12 minuter från Ropsten 10.52. Från Gärdet 10.53. Från Karlaplan 10.55. Östermalmstorg 10.57. T-centralen och Gamla stan cirka 10.59. Slussen 11.02. Mariatorget och Zinkensdamm 11.04. Hornstull 11.07. Liljeholmen 11.08. Midsommarkransen 11.10. Telefonplan 11.11. 4 ettor 11.11. Hägerstensåsen och Västertorp 11.13. Framme i Fruängen 11.18. Och det var samtliga 5 avgångar på timtal 10 från Ropsten. Och det här mönstret repeteras sen varje timme 11. 11.04, 11.16, 11.28, 11.40, 11.52. 12.04, 12.16, 12.28, 12.40, 12.52. 13.04, 13.16, 13.28, 13.40, 13.52. 14.04, 14.16, 14.28, 14.40, 14.52. 15.04, 15.16, 15.28, 15.40 och 15.52. 16.04, 16.16, 16.28, 16.40 och 16.52. Och 17.04, 17.16, 17.28, 17.40 och 17.52. Sista eftermiddagsturen med 12 minuters intervall. 17.52 från Ropsten. Gärdet 17.53. Karlaplan 17.55. Östermalmstorg 17.57. T-centralen och Gamla stan 17.59. Slussen 18.02. Mariatorget och Zinkensdamm 18.04. Hornstull 18.07. Liljeholmen 18.08. Midsommarkransen 18.10. Telefonplan 18.11. Hägerstensåsen och Västertorp 18.13. Fruängen är man framme vid 18.18. Sen går vi över till kvällsrutan. Och är tillbaka på 15 minuters trafik. Samma minuttal som på morgonen. Och då är jag särskilt intresserad av att se vad det här intervallet blir mellan den sista eftermiddagsturen och den första kvällsturen. Och nu måste jag räkna här. 02, 35. 13 minuter är den här speciella intervallet som bara förekommer en gång. Här var det 14 minuter. Så 14 minuters intervall endast en gång per dygn på förmiddagen och 13 minuters intervall endast en gång per dygn på kvällen, början av kvällen. Från Ropsten 18.05, Gärdet 18.06, Karlaplan 18.08, Östermalmstorg 18.10, T-centralen och Gamla stan cirka 18.12, Slussen 18.15, Mariatorget och Zinkensdamm 18.17, Hornstull 18.20, Liljeholmen 18.21, Midsommarkransen 18.23, Telefonplan 18.24, Hägerstensåsen och Västertorp 18.26, framme i Fruängen 18.31. Och 15 minuter senare från Ropsten går
tåget 18:20. Gärdet 18:21. Karlaplan 18:23. Östermalmstorg 18:25. T-centralen i Gamla stan 18:27. Cirka. Slussen 18:30. Mariatorget Zinkensdamm 18:32. Hornstull 18:35. Liljeholmen 18:36. Midsommarkransen 18:38. Telefonplan 18:39. Hägerstensåsen och Västertorp 18:41. Framme i Fruängen 18:46. Och 15 minuter senare, när det tidigare tåget befinner sig i Hornstull, så lämnar tåget Ropsten 18:35. Gärdet 18:36. Karlaplan 18:38. Östermalmstorg 18:40. T-centralen i Gamla stan cirka 18:42. Slussen 18:45. Mariatorget och Zinkensdamm 18:47. Hornstull 18:50. Liljeholmen 18:51. Midsommarkransen 18:53. Telefonplan 18:54. Hägerstensåsen och Västertorp 18:56. Framme i Fruängen 19:01. Och 15 minuter senare ifrån Ropsten 18:50. Från Gärdet 18:51. Karlaplan 18:53. Östermalmstorg 18:55. T-centralen och Gamla stan cirka 18:57. Slussen 19:00. Mariatorget och Zinkensdamm 19:02. Hornstull 19:05. Liljeholmen 19:06. Midsommarkransen 19:08. Telefonplan 19:09. Hägerstensåsen och Västertorp 19:11. Fruängen 19:16. Och kvällstimmarna inom den här rutan repeterar. Minutalen repeterar flera timmar här. Så det blir 19:05 nästa tur. 19:20. 19:35 och 19:50 från Ropsten. Sen blir det 20:05, 20 och 20, 20 och 35, 20 och 50 från Ropsten. Och sen blir det 21:05, 21 och 20, 21:35 och 21:50 ifrån Ropsten. Och sen blir det 22:05, 22 och 20, 22:35 och 22:50 från Ropsten. Och sen blir det 23:05, 23 och 20, 23:35 och 23 och 50 som är denna tur, den sista i rutan och den sista för dagen. 23:50 från Ropsten. Från Gärdet 23:51. Från Karlaplan 23:53. Östermalmstorg 23:55. T-centralen och Gamla stan cirka 23:57. Slussen 0:00. Mariatorget och Zinkensdamm 0:02. Hornstull 0:05. Liljeholmen 0:06. Midsommarkransen 0:08. Telefonplan 0:09. Hägerstensåsen och Västertorp 0:11. Framme i Fruängen 0:16. Och här är en liten förklaring. Inramade tider anger regelbunden turtäthet som återkommer varje timme. Jag ska bara snabbt kolla om min teori stämde här. Med morgonturerna, söndagar. Ja just det, Mörby centrum fanns inte vid den här tiden.
Alltså tunnelbanestationen. Nej, det gör den faktiskt inte. Det måste ha byggts lite senare. Jag undrar om det var 1975 eller något sånt. Som grenen till Marby centrum invigdes. Så här går alla tåg från Ropsten. Ropsten hade alltså högre, antar jag, turtäthet då än vad det har idag. Här är tabellen för linje 13, söndag och helgdag, Ropsten till Fittja. Men det var inte så som jag trodde. Av någon anledning på söndagar så kan man inte ta sig lika tidigt från Ropsten till T-centralen, från T-centralen till Hornstull. Då är det något annat som gäller, kanske någon nattbuss eller så. De 3 första turerna startar i Hornstull. Så i alla fall en station före linje 14 som startar i Liljeholmen. Så det stämmer det delvis i alla fall. För från Hornstull kan du ta linje 13 klockan 5.36 på söndags morgon. Fram i Liljeholmen 5.37. Och där väntar vi 5 minuter och byta till linje 14 som går 5.42. Och nästa 2 turer följer samma mönster. 5.58 från Hornstull. Med linje 13 är framme i Liljeholmen 5.59. Nej. De har det missat. Linje 14 som går från Liljeholmen 5.57. Det var ju inte så bra. Och 6.13 från Hornstull går tredje turen med linje 13. Fram i Liljeholmen 6.14. Och då har du också missat tåget som gick 6.12 från Liljeholmen till Fruängen. Så till Fruängen får du ta dig på något annat sätt. Från till Liljeholmen får du ta dig på något annat sätt. Förutom den här första turen då. Eller så får du vänta. Det kommer fram 5.59 och då får du vänta till 6.12. 13 minuter får du vänta. Och den här mellanturen här har ingen som helst anslutning. För om du tar 5.36 så hinner du med den före. Den här tidtabellen ser också bra ut tycker jag. För den får plats på skärmen. För det är en annons här till vänster så den passar perfekt. Det är lördagstabellen för linje 19 som går från Alvik till Hagsätra. Alvik har du längs den gröna linjen. Här. Den som är närmast centrala Stockholm. Så grön linje förgrenar sig i 3 grenar söder om Stockholm city. Men åt nordväst så har den inga förgreningar alls utan alla tåg startar
längs den här linjen. Men de startar på olika platser. Så linje 18 som går till Farsta, den startar ända borta i Hässelby strand. Linje 11 som går till Bagarmossen, den startade i Vällingby. Linje 27 som gick till Gullmarsplan. Och linje 28 som gick till Hökarängen. De startade i Åkeshov. Jag är inte säker, men jag tror det här kan ha varit rusningstids högtrafikslinje, förstärkningslinje. Och linje 19, den som vi ska läsa nu, den startade i Ardvik och gick till Hagsätra. Linje 29, som jag antar också är en förstärkningslinje, rusningstid, startade vid Odenplan och gick till Högdalen. Kanske jag glömde att visa Hagsätra på kartan också. Det är alltså den här grenen. Hagsätra. Alvik, första morgontur 5 och 11. Kristineberg och Torgsplan 5 och 13. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 5 och 16. Odenplan och Rådmansgatan 5 och 20. Hötorget 5 och 23. T-centralen och Gamla stan cirka 5 och 24. Slussen och Medborgarplatsen 5 och 27. Skanstull 5 och 31. Gullmarsplan 5 och 32. Isstadion och Enskede gård 5 och 34. Sockenplan 5 och 36. Svedmyra 5 och 37. Stureby och Bandhagen 5 och 38. Högdalen och Rågsved 5 och 42. Hagsätra 5 och 46. Det är tätare trafik. Nej, det är inte alls. Det är mycket tätare trafik på den här linjen än vad det var på söndagslinjen mot Fruängen. Redan efter 8 minuter går nästa tåg. 5:19 från Alvik. Kristineberg och Torgsplan 5:21. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 5:24. Odenplan och Rådmansgatan 5:28. Hötorget 5:31. T-centralen och Gamla stan 5:32. Slussen och Medborgarplatsen 5:35. Skanstull 5:39. Gullmarsplan 5:40. Isstadion och Enskede gård 5:42. Sockenplan 5:44. Svedmyra 5:45. Stureby och Bandhagen 5:46. Högdalen och Rågsved 5:50. Hagsätra 5:54. Och sen är det 7 minuter till nästa. Kan det vara så att det alltid är 7 och 8 minuter för att få ett medelvärde på 7,5 minuter kanske? Och 5:36 från Alvik. Från Kristineberg och Torgsplan 5:38. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 5:41. Odenplan och Rådmansgatan 5:45. Hötorget 5:48. T-centralen Gamla stan 5:49. Slussen Medborgarplatsen 5:52. Skanstull 5:56. Gullmarsplan 5:57. Isstadion och Enskede gård 5:59. Sockenplan 6:01. Svedmyra 6:02. Stureby och Bandhagen 6:03. Högdalen och Rågsved 6:07. Fram i Hagsätra 6:11. Hela sträckan kan man ju faktiskt kolla också. 11 minuter
minuter plus 24 minuter. 35 minuter tar hela sträckan. Och nästa tur, den går 8 minuter senare. Från Alvik 5:44. Kristineberg och Torridsplan 5:46. Fridhemsplan, Sankt Eriksplan 5:49. Odenplan och Rådmansgatan 5:53. Hötorget 5:56. T-centralen Gamla stan 5:57. Slussen och Medborgarplatsen 6:00. Skanstull 6:04. Gullmarsplan 6:05. I stadion Enskede gård 6:07. Sockenplan 6:09. Svedmyra 6:10. Stureby och Bandhagen 6:11. Högdalen och Rågsved 6:15. Hagsätra 6:19. Är man framme. Och sen tar det 54, 5, 6, 7. Det här är en lång intervall. Det här är 14 minuter till nästa. 7 minuter. 8 minuter. 8 minuter. 7 minuter. 8 minuter. Och sen är det 14 minuter. Till 5:58. Från Alvik. Kristineberg och Torridsplan 6:00. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 6:03. Odenplan och Rådmansgatan 6:07. Hötorget 6:10. T-centralen Gamla stan 6:11. Slussen och Medborgarplatsen 6:14. Skanstull 6:18. Gullmarsplan 6:19. I stadion Enskede gård 6:21. Sockenplan 6:23. Svedmyra 6:24. Stureby och Bandhagen 6:25. Högdalen Rågsved 6:29. Hagsätra framme 6:33. Sen under större delen av lördagen morgon och mitt på dagen och eftermiddag så går det 1, 2, 3, 4, 5 turer per timme. Och då är det jämn 12 minuters trafik. Som man kan känna igen från söndagarna på Fruängslinjen också. Från Alvik 6:11. Kristineberg Torridsplan 6:13. Fridhemsplan Sankt Eriksplan 6:16. Odenplan Rådmansgatan 6:20. Hötorget 6:23. T-centralen Gamla stan 6:24. Slussen Medborgarplatsen 6:27. Skanstull 6:31. Gullmarsplan 6:32. I stadion Enskede gård 6:34. Sockenplan 6:36. Svedmyra 6:37. Stureby Bandhagen 6:38. Högdalen Rågsved 6:42. Hagsätra 6:46. Är tåget framme. Och 12 minuter senare från Alvik blir 6:23. Kristineberg Torridsplan 6:25. Fridhemsplan Sankt Eriksplan 6:28. Odenplan och Rådmansgatan 6:32. Hötorget 6:35. T-centralen Gamla stan 6:36. Slussen Medborgarplatsen 6:39. Skanstull 6:43. Gullmarsplan 6:44. I stadion och Enskede gård 6:46. Sockenplan 6:48. Svedmyra 6:49. Stureby Bandhagen 6:50. Högdalen Rågsved 6:54. Hagsätra är man framme vid klockan 6:58. Antar jag att det står här. Det har fallit bort i trycket. Och
12 minuter senare från Alvik så går nästa tåg mot Hagsätra 6:35. Kristineberg och Torridsplan 6:37. Fridhemsplan Sankt Eriksplan 6:40. Odenplan och Rådmansgatan 6:44. Hötorget 6:47. T-centralen Gamla stan 6:48. Slussen Medborgarplatsen 6:51. Skanstull 6:55. Gullmarsplan 6:56. Isstadion Enskede-gård 6:58. Sockenplan 7:00. Svedmyra 7:01. Styreby Bandhagen 7:02. Högdalen Rågsved 7:06 och Hagsätra 7:10. 12 minuter senare från Alvik så går nästa tåg mot Hagsätra klockan 6:47. Kristineberg Torridsplan 6:49. Fridhemsplan Sankt Eriksplan 6:52. Odenplan och Rådmansgatan 6:56. Hötorget 6:59. T-centralen Gamla stan 7:00. Slussen Medborgarplatsen 7:03. Skanstull 7:07. Gullmarsplan 7:08. Isstadion Enskede-gård 7:10. Sockenplan 7:12. Svedmyra 7:13. Styreby Bandhagen 7:14. Högdalen Rågsved 7:18. Hagsätra 7:22. Och 12 minuter senare från Alvik går nästa tåg mot Hagsätra och det blir klockan 6:59. Kristineberg Torridsplan 7:01. Fridhemsplan Sankt Eriksplan 7:04. Odenplan Rådmansgatan 7:08. Hötorget 7:11. T-centralen Gamla stan 7:12. Slussen Medborgarplatsen 7:15. Skanstull 7:19. Gullmarsplan 7:20. Isstadion Enskede-gård 7:22. Sockenplan 7:24. Svedmyra 7:25. Styreby Bandhagen 7:26. Högdalen Rågsved 7:30 och framme i Hagsätra 7:34. Och de här minuterna repeteras timme efter timme. 7:11, 7:23, 7:35, 7:47, 7:59 från Alvik. 8:11, 8:23, 8:35, 8:47, 8:59 från Alvik. 9:11, 9:23, 9:35, 9:47, 9:59 från Alvik. 10:11, 10:23, 10:35, 10:47, 10:59 från Alvik. 11:11. 4 ettor igen. 11:23, 11:35, 11:47, 11:59 från Alvik. 12:11, 12:23, 12:35, 12:47 och 12:59 från Alvik. 13:11, 13:23, 13:35, 13:47 och 13:59 från Alvik. 14:11, 14:23, 14:35, 14:47 och 14:59 från Alvik. 15:11, 15:23, 15:35, 15:47 och 15:59 från Alvik. 16:11, 16:23, 16:35, 16:47, 16:59 från Alvik. 17:11, 17:23, 17:35 är den sista tiden i den här rutan, så jag läser hela den turen. 17:35 från Alvik. Kristineberg och Torridsplan 17:37. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 17:40. Odenplan och Rådmansgatan 17:44. Hötorget 17:47. T-centralen Gamla stan 17:48. Slussen Medborgarplatsen 17:51. Skanstull 17:55. Här är det fallit bort lite text, men jag antar då att det står Gullmarsplan 17:56. I stadion Enskede-gård 17:58. Sockenplan 18:00.
Svedmyra 1801, Stureby Bandhagen 1802, Högdalen Rågsved 1806, Framme i Hagsätra 1810. Sen är det bara 11 minuter till en kvällstur som står utanför de här kvadraterna. Eller inramade rutorna. Inga kvadrater. Så här är en unik intervall som bara förekommer just här. 1746 ifrån Alvik, från Kristineberg Torridsplan 1748, Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 1751, Odenplan och Rådmansgatan 1755, Hötorget 1758, T-centralen Gamla stan 1759, Slussen Medborgarplatsen 1802, Skanstull 1806, Gullmarsplan, så har det fallit bort text. 1807 antar jag. Isstadion Enskede-gård 1809, Sockenplan 1811, Svedmyra 1812, Stureby Bandhagen 1813, Högdalen Rågsved 1817, Hagsätra 1821. Sen är det ett intervall på 12 minuter. Det är det ju inte alls. Det är bara 8 minuter. Så 8 minuters intervall. Det är väldigt tätt. För att vara lördag är inte det. Som på morgonen var det också så där tätt. Några få turer. 1754 ifrån Alvik. Kristineberg och Torridsplan 1756. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 1759. Odenplan och Rådmansgatan 1803. Hötorget 1806. T-centralen Gamla stan 1807. Slussen Medborgarplatsen 1810. Skanstull 18 och 14. Vid Gullmarsplan har det fortfarande fallit bort lite text på ungefär samma ställe, men jag antar att det står 18 och 15. Isstadion och Enskede-gård 18 och 17. Sockenplan 18 och 19. Svedmyra 18 och 20. Stureby Bandhagen 18 och 21. Högdalen Rågsved 18 och 25. Hagsätra är man framme vid 18 och 29. Och nu blir det, antar jag, 15 minuter. Ja. 9 plus 6, 15. 15 minuters intervall på kvällen. 17.09, nej, vad blir det här? 18.09 blir det ju redan. Från Alvik. Kristineberg och Torridsplan 18 och 11. Fridhemsplan och Sankt Eriksplan 18 och 14. Odenplan och Rådmansgatan 18 och 18. Hötorget 18 och 21. T-centralen med Gamla stan 18 och 22. Slussen Medborgarplatsen 18 och 25. Skanstull 18 och 29. Gullmarsplan 18 och 30. Isstadion och Enskede-gård 1832. Isstadion heter förresten inte Isstadion längre, den heter Globen. Och Enskede-gård är den första tunnelbanestationen i Stockholms tunnelbanesystem som kommer att avskaffas. För det byggs en ny linje mot Hagsätra som går en lite annan väg, så båda de här stationerna kommer att avskaffas om några år. Globen kommer dock finnas kvar som en station på tvärbanan. Men Enskede-gård kommer inte ha någon spårbunden trafik. Isstadion Enskede-gård 1832. Sockenplan 1834.
Svedmyra 18:35. Stureby Bandhagen 18:36. Högdalen Rågsved 18:40. Hagsätra 18:44 är taget fram. Nästa tur efter 15 minuter är 17:24. Nej, 18:24 ska det vara. Ifrån Alvik. Kristineberg och Torilsplan 18:26. Fridhemsplan, Sankt Eriksplan 18:29. Odenplan och Rådmansgatan 18:33. Hötorget 18:36. T-centralen Gamla stan 18:37. Slussen Medborgarplatsen 18:40. Skanstull 18:44. Gullmarsplan 18:45. Isstadion Enskede gård 18:47. Sockenplan 18:49. Svedmyra 18:50. Stureby Bandhagen 18:51. Högdalen och Rågsved 18:55. Framme i Hagsätra 18:59. Och då är det nästa tur klockan 18:39 ifrån Alvik. Kristineberg Torilsplan 18:41. Fridhemsplan, Sankt Eriksplan 18:44. Odenplan och Rådmansgatan 18:48. Hötorget 18:51. T-centralen och Gamla stan 18:52. Slussen Medborgarplatsen 18:55. Skanstull 18:59. Gullmarsplan 19:00. Isstadion Enskede gård 19:02. Sockenplan 19:04. Svedmyra 19:05. Stureby Bandhagen 19:06. Högdalen och Rågsved 19:10. Framme i Hagsätra 19:14. Och 15 minuters intervall fortsätter under kvällen. Så det blir 18:54 nästa tur från Alvik. Och så blir det 19:09, 19:24, 19:39 från Alvik. Och 19:54 och 20:09 och 20:24 och 20:39 från Alvik. Och så blir det... Nu kommer jag inte ihåg om jag tappar bort mig. 20:39 och 20:54 från Alvik. 21:09 och 21:24 och 21:39 från Alvik. 21:54, 22:09, 22:24 och 22:39 ifrån Alvik. Och 22:54 och 23:09, 23 och 24 ifrån Alvik. Som är den sista i den här återkommande rutan. Så jag läser hela den turen. Från Alvik 23 och 24. Kristineberg Torilsplan 23 och 26. Fridhemsplan, Sankt Eriksplan 23 och 29. Odenplan och Rådmansgatan 23 och 33. Hötorget 23 och 36. T-centralen Gamla stan 23 och 37. Slussen Medborgarplatsen 23 och 40. Skanstull 23 och 44. Gullmarsplan 23 och 45. Isstadion Enskede gård 23 och 47. Sockenplan 23 och 49. Svedmyra 23 och 50. Stureby Bandhagen 23:51. Högdalen Rågsved 23:55. Framme i Hagsätra 23:59. Men det finns en tur till, den sista turen. På lördagskvällen. Går faktiskt, tycker jag, väldigt tidigt. För att vara en lördagkväll. Jag vet inte om det gick nattbussar sen. Måste det. Från Alvik. Och den här går faktiskt ganska långt efter den näst sista turen. Det är 15 minuter plus 6 minuter. Så det är 21 minuter här. Till den sista turen som går 23:45 från Alvik. Från Kristineberg Torilsplan 23:47.
Fridhemsplan, Sankt Eriksplan 23:50. Odenplan, Radholmsgatan 23:54. Hötorget 23:57. T-centralen, Gamla stan 23:58. Slussen, Medborgarplatsen 0:01. Skanstull 0:05. Gullmarsplan 0:06. Istadion, Enskede gård 0:08. Sockenplan 0:10. Svedmyren 0:11. Sturebybandhagen 0:12. Högdalen, Rågsved 0:16. Och framme i Hagsätra 0:07.